Det är så roligt att vara här, så jag ser fram emot att tillbringa den här förmiddagen med er. Så just för idag har jag tänkt att förbereda och presentera för er ett ämne som jag tycker jättemycket om, eftersom jag tycker också att det är nödvändigt, särskilt nu för tiden. Och ämnet handlar om hur vi kan utveckla vår emotionella intelligens så att vi kan få ett mer harmoniskt liv, både på jobbet men också hemma. För jag tycker att vi är alla här för att utvecklas. Vi är här för att göra lite mer än bara att överleva. Och alla människors djupaste önskan är faktiskt att leva lyckligt. Och det beror, jag tror också att det beror på oss alla hur vår framtid kommer att se ut. Så det är bäst att vi förbereder oss just nu för hur vi vill samskapa framtiden. Vissa människor är lite oroliga över de kommande tiderna och de går med på överlevnadsträning för att klara av den tuffa framtiden som väntar oss, och de går till sådana överlevnadskurser. För kanske de är rädda för att framtiden kommer inte att vara så bra och då behöver de överleva. Men den bästa överlevnadsstrategin, tycker jag, är dock att utveckla hjärtats visdom, vilket är en harmonisk kombination av emotionell och praktisk intelligens. Så låt oss se hur trivselkitten för framtidens människa kan se ut. Så istället för överlevnadskit med det som ni såg i förra bilden, hur vi kan skapa för oss själva en trivselkit så att framtiden kommer att vara bättre än kanske vi anar just nu. Det finns en hel del forskning kring olika typer av intelligens. Psykologerna har kommit fram till att det finns flera typer av intelligens. Redan i början på 1900-talet upptäckte psykologer hur man kan mäta intelligensen. Så på den tiden att ha sin IQ bedömts har nästan förvandlats till en trend, lite grann av en besatthet skulle jag våga påstå. Och intelligensen betraktades på den tiden som kognitiv funktion hos människan. Senare, psykologerna började forska lite mer. De utvidgade perspektivet då man tog hänsyn också till talförmågan. Så småningom de definierade intelligensen på följande sätt. Förmågan att förstå kopplingarna mellan elementen i en situation och att ställa in sig själv till dem så att de egna målen kan uppnås. Från mitt perspektiv är det så ganska fattig och trång vision. För intelligensen är betydligt mer än så. Så 1993 förklarade William Gardner att intelligensen är mycket mer än just den definitionen. Han betonade de flerfaldiga aspekter av intelligens och sa att det inte bara är kognitiv intelligens som står på spel, utan också den kinestetiska intelligensen, så medvetenheten om den fysiska kroppen och korrekt kontroll över kroppsfunktionerna, liksom de olika användningarna av den. Den musikaliska intelligensen angående medvetenhet om ljud och konsonans. Den inre personliga intelligensen, som betyder att man blir medveten helt enkelt om sina egna aspekter, känslor och att man får kontroll över dem. Den interpersonella intelligensen, som innebär hur man förhåller sig till andra, också till social framgång. Så 1995, Daniel Goleman offentliggjorde sin sökning med avseende på emotionell intelligens.
Och det skapade en ny trend för psykologer, nästan en ny besatthet, som ersatte IQ med IQ-bedömningen, så det vill säga emotionella intelligenskvoten. Och sen 95 det har ökat ännu mer forskning kring det, men också hur man kan utveckla det, hur man märker om man har det eller inte. Så det har hänt en hel del grejer sen dess. Den emotionella intelligensen är något slags medelvärde av den inre personliga och interpersonella intelligensen. Och den har vissa egenskaper som till exempel förmågan att kommunicera och särskilt att lyssna på andra. Förmågan att ta emot feedback. Empati, samtycka till vissa olika synpunkter. Men när det gäller just emotionell intelligens och de här aspekterna, hur många gånger tyckte vi att en viss person är lite sämre inom emotionell intelligens än när det gäller den så kallade kognitiva intelligensen eller IQ? I andra änden av spektrumet är jag säker på att vi alla känner förmodligen någon som är jättebra lyssnare. Så oavsett vilken typ av situation vi befinner oss i, de här bra lyssnare verkar alltid veta precis vad de ska säga, också hur de ska uttrycka sig, på vilket sätt, vilka ord, vilka uttryck, vilket tonläge, ögonkontakt, så hur de ska kommunicera det så att vi inte känner oss upprörda eller förolämpade. De är omtänksamma, hänsynsfulla. Och även om vi inte hittar en lösning på vårt problem när vi pratar med dem, så går vi därifrån vanligtvis genom att känna oss mer hoppfulla och optimistiska efter vi har precis pratat med dem. Så vi känner förmodligen också människor som är mästare på att kontrollera sina känslor. De blir inte arga, upprörda, frustrerade eller vet vi inte vad annat. Negativa känslor i stressiga situationer till exempel. De istället har förmågan att titta på ett problem och i lugn och ro hitta den bästa lösningen. Jag brukar också skoja lite och säga att varje problem har minst tre lösningar. Så det finns alltid ett sätt att fixa problemet på. Sådana människor är också utmärkta beslutsfattare. De vet när de ska lita på sin intuition. Också, oavsett deras styrkor, de är vanligtvis dock villiga att titta på sig själva ärligt. Så de kan titta både på vilka goda egenskaper och starka sidor de har. Men i lika mån är de ärliga med sig själva och tittar på vilka sidor som behövs förbättras eller justeras. De tar emot kritik väl och de vet när de ska använda den här kritiken. Helt enkelt för att förbättra sina prestationer men också för att utvecklas som människa, för att bli till bättre människor. Så människor som jag har precis beskrivit, de har en hög grad av emotionell intelligens eller IQ. De känner sig själva mycket väl och de kan också känna andras emotionella behov, vilket också är viktigt i den här aspekten, i den här egenskapen av att ha emotionell intelligens. Så vad är egentligen emotionell intelligens och vad kan vi göra för att väcka och förbättra vår IQ? För att, bara för att vara tydligt från början, forskarna som kollade på både IQ och IQ, så emotionell intelligens och kognitiv intelligens, de tror att man föds med en viss intelligensnivå och det är samma som man dör med. Jag kan säga av egen erfarenhet, och jag har också jobbat med tusentals människor, det går att öka rätt mycket både den kognitiva intelligensen och emotionella intelligensen med rätt träning, med rätta metoder och lite entusiasm och ihärdighet, för annars över natten det är lite svårt att öka dem utan att göra så mycket.
Så vi har alla olika personligheter, olika önskemål och behov, också olika sätt att visa våra känslor på. Och navigera genom det här landskapet, emotionella landskapet, det tar både takt, diplomati, sunt förnuft. Särskilt om vi hoppas att må bra, att ha framgång under den här livstiden. Och det är just här som min emotionella intelligensen blir viktig för oss. Så vad är emotionell intelligens? Emotionella intelligensen, eller känns som emotionell kvot, är förmågan att känna igen sina egna känslor, förstå vad de berättar för en och inse hur dessa känslor påverkar människorna som vi har i vår närhet, i vår omkrets. Det handlar också om vår uppfattning om andra. När vi förstår hur de känner sig, så kan vi hantera relationerna mycket mer effektivt. Emotionella intelligensen också hjälper oss att bygga starkare relationer, att vi lyckas med att leva ett meningsfullt, framgångsrikt liv och att uppnå våra professionella men också personliga mål. Och IQ kan också hjälpa oss att få kontakt med våra känslor, förvandla avsikt till handling, fatta välgrundade beslut om vad som är viktigast för oss i livet. Så även om det kanske låter när jag säger dessa självklart att visst gör vi det dagligen, det finns alltid rum för förbättring. Så psykologerna som har studerat IQ har kommit fram att det finns fem grundläggande egenskaper i det här begreppet IQ. Vanligtvis människor med en hög IQ, emotionell intelligens, vanligtvis är mycket självmedvetna. De förstår sina känslor och på grund av detta låter de inte sina känslor styra dem. De är självsäkra. För att de litar på sin intuition och låter inte sina känslor komma ur kontroll. De är också villiga att ta en ärlig titt på sig själva. De känner till sina egna styrkor och svagheter. Och de arbetar på dessa områden så att de kan prestera bättre. Och många faktiskt tror att denna självmedvetenheten är den viktigaste delen av emotionell intelligens. Och faktiskt, det stämmer, för om vi inte är medvetna om oss själva, då kan vi inte kontrollera våra känslor, så det blir lite svårt med det. Självreglering är en annan egenskap. Det är förmågan att kontrollera sina känslor och impulser. Och människor som självreglerar, om vi använder det här psykologiuttrycket, låter sig vanligtvis inte bli arga, avundsjuka, och så vidare. Och de fattar inte impulsiva, slarviga beslut. De tänker, de analyserar situationen innan de agerar. Så därför, det betyder att de reagerar inte när de är i en jobbig situation. De tänker på det. De sen analyserar det och tar ett klokt beslut. Egenskaper för självreglering är omtänksamhet, man är bekväm med förändring, man har stor integritet och förmågan att säga nej. Motivationen är en annan egenskap i emotionell intelligens. För vanligtvis människor som har en hög grad av emotionell intelligens, vanligtvis är det väldigt motiverade. De är villiga att skjuta upp omedelbara resultat för långsiktig framgång. Så de vill inte ha en sån ögonblicklig tillfredsställelse. De kan vänta, de är målmedvetna. De är mycket produktiva, de älskar en utmaning och är mycket effektiva i vad de gör, oavsett vad det är för något. Empati är en annan egenskap hos emotionella intelligensen. Och det är kanske den näst viktigaste delen av emotionell intelligens.
Så empatin är förmågan att identifiera sig med och förstå de önskningar, behov, synpunkter som finns runt omkring sig hos andra människor. Människor med hög förmåga för empati är mycket bra på att känna igen andras känslor, till och med när dessa känslor är inte så uppenbara. Så som ett resultat, empatiska människor vanligtvis är uppmärkta på att hantera relationer, lyssna på och relatera till andra. De undviker stereotyper, de undviker att göra antaganden, de undviker att bedöma för snabbt. Så de lever sitt liv på ett mycket öppet och ärligt sätt. Och självklart vi dras till sådana människor för vi känner oss accepterade så som vi är och trygga med dem. Och den femte sista egenskapen hos emotionell intelligens är sociala färdigheter. Och det är vanligtvis lätt att prata med och gilla människor med goda sociala färdigheter som är helt enkelt ett annat tecken på hög IQ. De som har starka sociala färdigheter vanligtvis är lagspelare. Så de funkar väldigt bra i en grupp, i ett team. Och istället för att fokusera sig bara på sin egen framgång, först de hjälper andra att utvecklas och lyssna. Och återigen, vi älskar sådana människor för vi mår bra av det. De hanterar tvister väldigt lätt. De är utmärkta kommunikatörer och mästare på att bygga och upprätthålla väldigt fina harmoniska relationer. Så vilka som är tecken på att man har emotionell intelligens eller inte? Personer som har låg emotionell intelligens känns ofta missförstådda. De blir lätt upprörda, de blir överväldigade av känslor, de har problem med att vara självsäkra. Och andra ändan, personer som har hög emotionell intelligens, de förstår kopplingarna mellan sina egna känslor och hur de beter sig. De förblir lugna, sammansatta under stressiga situationer, så de är verkligen jättebra på att hantera stress. De kan påverka andra mot ett gemensamt mål på ett harmoniskt sätt. Och de är också väldigt bra på att hantera jobbiga människor med väldigt mycket takt och diplomati. Så emotionella intelligensen kommer att påverka vår prestation på jobbet. En hög emotionell intelligens kan hjälpa oss att navigera på arbetsplatsens sociala komplexitet, leda oss, motivera andra och utmärka sig själv i sitt arbete. Och i själva verket när det gäller att välja viktiga jobbkandidater, många företag nu för tiden bedömer emotionell intelligens lika viktig som till exempel teknisk förmåga. Så de använder sig ofta av IQ-tester innan de anställer folk. De är också rätt så duktiga på att inte kalla de här testerna för IQ, men frågorna de ställer ingår i en sån IQ-test. Emotionella intelligensen påverkar också fysiska hälsan. För om vi inte kan hantera känslor så kan vi inte hantera stress så bra heller. Så därför det kan leda till allvarliga hälsoproblem. Förhoppningsvis vi är inte så stressade, men förmodligen någon gång i livet vi har känt själva hur det är att bli drabbad av mycket stress. Okontrollerad stress höjer blodtrycket, försvagar immunförsvaret, ökar risken för hjärtinfarkt och stroke, bidrar till infertilitet, påskyndar åldrandet, bara för att nämna några få negativa effekter på hälsan. Så det första steget för att förbättra emotionella intelligensen är att lära sig att eliminera stress. Och jag säger att eliminera stress och inte hantera. För när man bara lär sig att hantera stress, det betyder att man blir stressad. Man hanterar det.
blir av med det tillfälligt. Man blir stressad, man hanterar det, blir av med det tillfälligt. Så man bara går runt i en rätt så ond cirkel. Men det finns modaliteter för att lära sig att eliminera stress och inte tillåta stress att komma in i systemet längre. Jag har till och med en kurs om det, en online-kurs om det, hur man lär sig att eliminera stress en gång för alla och aldrig igen bli stressad någonsin i resten av sitt liv. Emotionella intelligensen påverkar också vår psykiska hälsa. För okontrollerade känslor, stress kommer att påverka mentala psykiska hälsan, vilken gör oss sårbara för ångest, depression och så vidare. Och om vi inte kan förstå, bli bekväma, hantera våra känslor, kommer vi också att kämpa för att skapa starka relationer. Och återigen, förmodligen vi har märkt antingen hos oss själva eller hos någon annan, när någon är stressad, den personen kommer att bete sig lite konstigt och också kommer att bemöta andra människor från den stressnivån som man har just då i systemet. Så detta i sin tur kan göra att man känner sig ensam, isolerad och kan förvärra eventuella psykiska problem. Och emotionella intelligensen påverkar också relationerna. Så genom att förstå våra känslor och hur vi kan kontrollera dem, vi kan bättre uttrycka hur vi känner och förstå hur andra mår. Och detta gör att vi kan kommunicera mer effektivt och skapa starkare relationer, både på jobbet men också i vårt privata liv. Så den påverkar också vår sociala intelligens. Att vara i samklang med våra känslor tjänar också ett socialt syfte, för den förbinder oss med andra människor och världen omkring oss på ett mycket mer harmoniskt sätt. Så sociala intelligensen gör att vi kan urskilja vän från fiende, mäta en annan persons intresse för oss, minska stress, balansera nervsystemet genom social kommunikation. Vi känner oss älskade och glada helt enkelt. Så människor med hög emotionell intelligens är vanligtvis framgångsrika i de flesta saker de gör. Varför? Eftersom det är de som andra vill ha i sitt team. När personer med hög IQ skickar ett meddelande, man besvarar det. När de behöver hjälp, man erbjuder sin hjälp. Eftersom de gör så att de andra mår bra. De går genom livet mycket mer harmoniskt än andra människor. Och de andra människor som till exempel blir lätt arga eller upprörda har lite mindre av det man kallar för emotionell intelligens. Så här kommer 10 tecken på att du har emotionell intelligens. Så om du inte är säker på att du passar in i optimala parametrar för emotionell intelligens, här kommer 10 tecken på att, och ledtrådar på att du har det. Du är nyfiken på människor du inte känner. Så gillar du alltid att lära känna andra människor och du vill ställa många frågor till dem så snart du först träffar dem. Om svaret är ja, då är empati inte ett främmande koncept för dig. Och det här är en av de viktigaste delarna i IQ. Människor med hög grad av empati kopplade till andras behov och känslor agerar därefter. Och de har en sak gemensamt. De är alltid nyfikna på att få veta om de människor de lär känna sig. Och deras nyfikenhet, den här nyfikenheten, kan också användas faktiskt för att odla ännu mer empati. De som har IQ, de är också medfödda ledare. Exceptionella ledare har i allmänhet talang, stark motivation och hög IQ. Och också en hög nivå av IQ. De här är de ledare som alla verkar gilla, de som vet vad och hur man frågar sina teamkollegor och hur man skapar en effektiv samarbetsmiljö. Du känner väl både dina styrkor och svagheter. En viktig del av självmedvetenheten är alltid att vara ärlig mot sig själv, både när det gäller styrkor och svagheter. Om du accepterar dem kommer du att kunna övervinna dem lättare. Och dessutom när du väl vet med säkerhet i vilka områden du utmärker dig kan du gå i önskad riktning med självförtroende. Du vet hur
du kan vara mycket uppmärksam. Känner du till exempel att vissa ljud, någon som passerar förbi dig eller någon tanke som dyker upp kan lätt distrahera dig från vad du precis gör? Då betyder det att man behöver jobba lite mer på fokusering av sin uppmärksamhet, som är en annan viktig del i IQ. Förmågan att motstå de element som distraherar en och fokusera sig på de väsentliga sakerna, det är någonting som kan anses som viktig tillgång. När du är arg så vet du exakt varför. Människor känner att de går igenom upp- och ner nedgångar och känslomässiga tillstånd under en dag. Och kan känna ofta att de inte ens vet varför de är nervösa, arga eller helt enkelt ledsna. Så en aspekt som är värt att överväga i termer av IQ är just det här. Att alltid känna igen sina tillstånd, känslor och tilldela dem en exakt orsak. Emotionellt intelligenta människor kan ta ett steg tillbaka. De tittar på sig själva på avstånd, analyserar sina egna reaktioner, känslor och kan kontrollera dem. De kommer överens med nästan alla. Om du lyckas förstå även de jobbigaste personer på jobbet eller i teamet eller ibland till och med hemma, då är du verkligen emotionellt intelligent. För det här faktumet visar att du kan identifiera allas så kallade svaga punkter och hitta, eller känsliga punkter, och hitta den lämpliga våglängden när du interagerar och kommunicerar med dem. Du kan läsa folks ansiktsuttryck. Så om du lyckas känna vad människor omkring dig känner, betyder också att du har en extra känsla för emotionell intelligens. Så fort du faller, står du upp som om ingenting hade hänt. Och du har ofta hört att du alltid måste titta på glasets fulla sida. Experter inom emotionell intelligens erbjuder ett annat perspektiv. De säger att emotionellt intelligenta människor lyckas i de flesta fall stå ensamma på sina egna fötter så fort de hindras av svårigheter. De analyserar situationer, tar bort misstagen och fortsätter utan att upprepa de misstagen. Vi kommer att göra nya misstag, men i alla fall, vi upprepar inte de gamla. Så de fortsätter så här tills de lyckas. Du också litar på din instinkt. En emotionellt intelligent människa känner sig alltid bekväm när hon fattar beslut i enighet med sina egna instinkter, för hon litar på sig själv. Och eftersom en sån person har självkontroll och självmedvetenhet, riskerar hon inte att fatta hastiga beslut påverkade av känslor. Och den sista tecken, du vet när du ska säga nej. Självkontroll, kunskap om sina egna gränser gör att emotionellt intelligenta människor i undantagsfall kan acceptera att göra saker som ligger utanför deras makt, så att säga. Och även om de är väl utrustade för att stå ut med spända situationer, trötthet, stress och så vidare, de här människorna överdriver inte på något område för att de inte ska hamna ur balans, ur någon synvinkel. Så hur kan vi förbättra vår IQ? Det är god nyhet, som jag har redan sagt i början. Vi kan faktiskt utöka vår intelligens. Vi kan lära oss och vi kan utveckla det. Så förutom att arbeta med våra färdigheter hos de fem egenskaper jag presenterat i början, så finns det också följande strategier. Vi kan lägga märke till hur vi reagerar på folk. Skyndar vi oss till bedömning innan vi känner till all fakta? Stereotypar vi? Vi kan titta ärligt på hur vi känner och interagerar med andra människor. Vi kan göra vårt bästa att sätta oss i deras sits och vara mer öppen och mer acceptera deras perspektiv och behov. För så länge vi inte är helt perfekta själva, vi kan inte ha ett helhetsperspektiv som täcker alla vinklar, alla behov, allt. Så det är bra om vi kan också känna in genom empati vad den andra behöver och vilket perspektiv den andra har. Vi kan titta på vår arbetsmiljö.
söker vi uppmärksamhet för våra prestationer. Ödmjukhet kan vara en underbar egenskap. Och det betyder inte att vi är blyga eller saknar självförtroende. Tvärtom, ödmjukhet betyder att vi är fullt medvetna om våra styrkor. Men vi behöver inte visa upp dem, vi behöver inte skryta med dem. När vi övar ödmjukhet, vi vet exakt vad vi har gjort. Och vi är tyst övertygade om att vi har gjort ett bra jobb utan att vi behöver säga det eller söka uppmärksamhet för det. Vi ger också andra en chans att lyssna. Vi lägger fokus på dem och vi oroar oss inte så mycket för att få beröm för oss själva. Vi kan också göra en självutvärdering. Vilka som är våra svagheter? Är vi villiga att acceptera att vi inte är perfekta än? Och vi kan arbeta på vissa områden för att göra oss själva till en bättre person. Vi behöver helt enkelt ha lite mer mod och titta på oss själva ärligt. För det kan verkligen förändra vårt liv. Vi kan också undersöka hur vi reagerar på stressiga situationer. Blir vi upprörda till exempel varje gång det blir en försening eller när något inte händer som vi vill? Skyller vi på andra, blir vi arga på dem även om det inte faktiskt är deras fel? Förmågan att hålla sig lugn, sansad i svåra situationer värdesätts högt, både i privata livet och professionella världen. Så vi kan lära oss att hålla våra känslor under kontroll när saker går fel. Och det betyder inte att vi blir känslokalla. Vi har lika mycket känslor, lika intensiva, vi kan vara lika varma människor. Men när destruktiva, negativa känslor dyker upp, vi har förmågan att styra över dem. Vi kan också ta ansvar för våra handlingar. Det ingår också i emotionell intelligens. Så till exempel när vi sårar någons känslor, även om vi inte menade det, vi kan be om ursäkt direkt. Vi bör inte ignorera vad vi gjort eller undvika personen. Människor är vanligtvis mer villiga att förlåta och glömma om vi gör ett ärligt försök att göra saker rätt. Vi kan också undersöka lite hur våra handlingar kommer att påverka andra innan vi gör dem. Det här kan undvika oss jättemycket lidande. Jag kan inte understryka tillräckligt mycket. Så innan vi gör någonting, vi kan utvärdera vad det kan ha för konsekvenser. För då kan vi välja mycket bättre. Så om vårt beslut kommer att påverka andra, vi kan sätta oss i deras sits. Hur kommer de att känna om vi gör den här grejen? Om den blir resultatet, vill vi ha den upplevelsen? Så om vi måste vidta åtgärder, hur kan vi hjälpa andra att hantera effekterna? Vi kan också känna igen våra känslor och namnge dem. Vilka känslor känner du just nu? Kan du namnge dem? Vilka känslor uppstår vanligtvis i en stressig situation? Hur vill vi svara i dessa situationer? Kan du stanna upp för att pausa och ompröva ditt svar? Så att stå på sig en stund för att namnge sina känslor och temperera reaktiviteten är en beståndsdel i emotionell intelligens. Vi kan också be om feedback. Vi kan granska vår självuppfattning genom att fråga våra vänner, kollegor, kamrater, familj hur de skulle betygsätta vår emotionella intelligens. Till exempel vi kan fråga dem hur de märker att vi svarar i svåra situationer. Hur pass anpassningsbara, empatiska vi är. Hur bra vi hanterar konflikter. Så även om det inte alltid är det som vi vill höra, det är faktiskt det som vi behöver höra. För då kan vi justera dit det behövs. Självhantering är också en del i att öka sin IQ. För när vi kan använda våra känslor för att fatta konstruktiva beslut om vårt beteende, då ökar vi också IQ. Så när vi blir alltför stressade,
Det är mänskligt att man tappar kontrollen över känslorna och förmågan att agera eftertänksamt och lämpligt. Så när vi blir alltför stressade, vår förmåga att både tänka klart och noggrant bedöma känslor, både vårt och andras, kan komprometteras. Känslor är viktiga uppgifter som berättar om oss själva, om andra, men inför stress som tar oss ur vår comfort zone, vi kan bli överväldigade och förlora kontrollen över oss själva, det är ju mänskligt. Men förmågan att eliminera stress, att hålla oss känslomässiga närvarande, vi kan lära oss att få upprörande information utan att låta den åsidosätta våra tankar och självkontroll. Vi kan kunna göra våld som låter oss att kontrollera impulsiva känslor och beteende, hantera våra känslor på ett hälsosamt sätt, ta initiativ, följa upp åtaganden, anpassa oss till förändrade omständigheter. Självmedvetenheten, den första egenskapen hos IQ, det är också någonting som vi kan jobba mer på. Så att eliminera stress är bara första steget för att bygga emotionell intelligens. Vetenskapen om anknytning indikerar att vår nuvarande känslomässiga upplevelse sannolikt är en återspegling av tidigare livserfarenheter. Så vår förmåga att hantera kärnkänslor som till exempel ilska, sorg, rädsla, glädje beror ofta på kvaliteten och konsistensen av våra tidigare livets känslomässiga upplevelser. Så om vår primära vårdare som spädbarn förstod uppskattade våra känslor, det är troligt att nu våra känslor har blivit värdefulla tillgångar i vuxenlivet. Annars så kommer vi att ha emotionella sår. Vi behöver lära oss att hela. Så om våra känslomässiga upplevelser som spädbarn var förvirrande, hotande, smärtsamma, det är troligt att vi har försökt distansera oss från våra känslor. Men att kunna koppla oss till våra känslor och ha en stund för stund koppling till våra förändrande känslomässiga upplevelser är nyckeln till att förstå hur känslor påverkar våra tankar och handlingar. Upplever du känslor som bara strömmar in, möter den ena känslan efter den andra när dina upplevelser förändras för ena stunden till den andra? Är dina känslor åtföljda av fysiska sensationer som du upplever i magen eller halsen eller bröstet? Upplever du individuella känslor och emotioner som ilska, sorg, rädsla och glädje som vart och ett syns i subtila ansiktsuttryck? Kan du uppleva intensiva känslor som är starka nog för att fånga både din och andras uppmärksamhet? Så det enda vi behöver börja med är att vara uppmärksamma på våra känslor. Medverkar de i vårt beslutsfattande? För om någon av dessa upplevelser är obekanta, det betyder att vi avvisat eller stängt av lite grann våra känslor. Så för att uppbygga IQ och bli känslomässigt frisk, vi behöver återansluta oss till våra kärnkänslor, acceptera dem, bli bekväm med dem. Och till exempel vi kan göra det genom meditationsövningar för självmedvetenhet som finns massvis med, som man kan träna på. Social medvetenhet är en annan aspekt. Så vi gör att vi kan känna igen, tolka de huvudsakligen icke-verbala ledtrådar som vi använder ständigt för att kommunicera med varandra. Och de här ledtrådarna tillåter oss att veta hur andra verkligen känner. För vi kan ljuga med ord, men vi kan inte ljuga med ansiktsuttryck. Så när grupper av människor skickar ut sådana icke-verbala ledtrådar, vi kan läsa av dem så vi förstår mycket bättre gruppens dynamik och känslomässiga upplevelser. Så kort sagt, vi kommer att vara empatiska och socialt bekväma oavsett grupper vi hamnar i.
Vi kan inte hämta subtila icke-verbala ledtrådar om vi är uppe i huvudet, tänker på andra saker eller vi är besatta av mobiltelefonen. Vi behöver vara närvarande just här, just nu. Och att följa flödet hos andras känslomässiga svar är ett ge- och ta-process som kräver att vi är uppmärksamma på förändringarna också i våra egna emotionella upplevelser. Så att vara uppmärksam på andras betyder inte att det minskar vår egen självmedvetenhet, tvärtom. Så genom att investera tid, ansträngning för att verkligen uppmärksamma de andra, vi faktiskt får inblick i vårt eget emotionella tillstånd, såväl som våra värderingar och övertygelser. Relationshantering är också en annan del i att bygga upp IQ. Att samarbeta bra med andra är en process som börjar med emotionell medvetenhet och med vår förmåga att känna igen, förstå vad andra människor upplever. Och när känslomässig medvetenhet är i spel, så vi kan effektivt utveckla ytterligare sociala emotionella färdigheter som gör våra relationer mer effektiva, mer harmoniska, fruktbara, uppfyllande. Vi kan också bli medvetna om hur effektivt vi använder oss av icke-verbala kommunikation. Det är omöjligt att undvika att göra det här. Och de många muskler i vårt ansikte, särskilt kring ögonen, näsan, munnen, pannan, de hjälper oss att ordlöst förmedla känslor, men också läsa av. Så de emotionella delen av vår hjärna är alltid på, även om vi ignorerar budskapen som kommer från det. Men kanske de andra kommer inte göra det. Så att känna igen de icke-verbala budskap som vi skickar till andra kan spela en stor roll i att förbättra dina relationer. Vi kan använda humor och lek för att lindra stress. För humor, skratt, lek är naturliga motgifter mot stress. De minskar våra bördor, de hjälper oss att hålla saker i perspektiv. Skratt bringar ditt nervsystem i balans, minskar stress, lugnar dig, skärper din intelligens och gör dig mer empatisk. Vi kan också lära oss att se konflikt som faktiskt en möjlighet till att växa närmare de andra. För konflikter och oenigheter är oundvikliga i mänskliga relationer. Så två personer kan inte ha samma behov, samma åsikter, samma förväntningar hela tiden. Men det behöver inte vara en dålig sak. Att lösa konflikter på hälsosamma, konstruktiva sätt kan faktiskt stärka förtroendet mellan människor och främja frihet, kreativitet och säkerhet i relationer. Så dessa var aspekterna som jag hade förberett för just idag. Och tack så mycket för att ni har lyssnat. Hoppas att ni kan ha en frågestund. Det verkar vara så här, om man hade allt det där, du är en riktig supermänniska, Juliana, eller hur? Du är en riktig sån här superhero. Är du det? Kan du kryssa i på allt det där, Juliana? Jag jobbar på det, så jag är ärlig och jag inser att jag behöver jobba på vissa områden, men jag har sysslat med det här i 32 år, så jag har haft lite tid på mig att jobba med det här. Och jag har märkt att faktiskt det har förbättrat mitt liv jättemycket. Jag har också relationen till mig själv och relationen till andra människor. Och det är, jag tycker att det är mer värdefullt att lära sig sådana färdigheter än att lära sig hur man överlever i vildmarken med pocket knife och ficklampa. För till slut, även om vi lever helt isolerade och ensamma, en dag så har vi relation till oss själva och våra känslor. Så vi kan inte undvika dem helt enkelt. Och att sopa dem under mattan kommer att skapa problem tidigare eller senare. Så våra känslor som vi inte bearbetar, förstår och hällar, de kommer att explodera i vårt ansikte tidigare eller senare. Så jag tänker, det var
Jätteintressant, och fler människor dök upp som jag kunde associera till, så det var jättespännande, verkligen. Ja, och jag tänker att idag så med pandemin och med den här, när du nämner just att ensamheten, när man är bara med sig själv, väldigt många idag som utsätts för att man inte liksom kan sysselsätta sig med massa andra saker, utan man är hänvisad till sin egen, att vara med sig själv i mycket större utsträckning än någonsin tidigare. Och vi har ju märkt att det är bara gått i sig själv, att man liksom, man får mer tid att fundera. Och då är det ju superviktigt att man också kan umgås med sig själv. Och att man känner igen sina känslor och förstår och tyda dem. Jag tycker det är superintressant. Och jag säger som dig, Gerd, att när man ser alla de här olika kriterierna, man ska säga, igenkänningsfaktorerna för hög EQ, så mycket känner man ju igen, och mycket tänker man att jaha, just det, men det där kanske jag skulle behöva, ja. Och det här med stress och det. Jag tycker det sista du sa här, att konflikter möjliggör ju att man också växer. Så det är ingenting som man ska akta sig för egentligen. Nej, för konflikter bara visar att jag har mina behov, du har dina behov, men vi förstår inte exakt vad den andra behöver, och då man vill få sina behov uppfyllda på lite märkligt sätt. Det är därför det skapar konflikter. Så både hur man använder, vilka ord man använder sig av, och just det här förmågan att lyssna på den andra och ta ett steg tillbaka och gör sitt bästa för att förstå vad den andra egentligen behöver. Det kanske hjälper jättemycket oss att växa till som människor och stärka relationer. För när den andra ser att man anstränger sig och man verkligen vill förstå vad den andra behöver och man gör sitt bästa med det, självklart man uppskattar det. Så konflikter, vi kan inte undvika dem heller. Så varken känslor eller konflikter kan vi undvika i livet. Och det här handlar också om inre konflikter. För kanske om vi är en sån lugn och sansad person, vi går inte omkring och grälar med andra. Men hur ofta grälar vi med oss själva i huvudet? Så det är också någonting som vi kan titta på, att inre konflikter kan stärka relationen till oss själv. När vi förstår vad vi egentligen behöver och vad vi kan göra för att uppfylla det. Och just den här situationen nu för tiden med corona, det är faktiskt fler människor som lider av psykisk sjukdom än av förkylning eller influensa. Så det är jätteviktigt, särskilt nu, med just det här att lära sig hantera sina känslor. Siv, du nämnde att jag kan säga lite. Så förlåt, jag vill inte att det ska låta som reklamstund, men kanske det kommer att låta så. Men just på grund av situationen som pågick nästan i ett år nu. Jag har skapat en onlinekurs som heter From the Ego to the Soul. Som beskriver exakt etapperna vi alla går igenom just nu i den här perioden. Och hur man kan, vad man kan göra för att verkligen kan rida den här vågen med hälsan, både fysisk och psykisk, med hälsan i behåll. Så det är bara en 3-veckors kurs som är förinspelad. Så man loggar in och går igenom just de aspekterna, vidörna, när man har tid för det. Ja, och den hittar vi på din hemsida, tror jag. Hemsidan, exakt. Yes. Och den heter Holistic Hub, eller? Så jag kan skriva hemsidan här i chatten. Ja, bra. Perfekt. Ja, nej men alltså absolut att du får, och det är ju så när man har bjuder på ett föredrag så här, så vill man ju också öppna upp dörren för vidare kontakt. Och att Joanna har ju kurser, e-kurser och program på sin hemsida, så gå gärna in där och titta. Och vad intressant att du har skapat en specifik kurs nu utifrån de behov som finns, som är
ja, kanske för många akuta. Så det är ju fantastiskt. Här har vi faktiskt ett exempel på hur man kan utveckla sin verksamhet under pågående och verkligen utforma utifrån det behov som finns där ute. I like it. Det är jättebra, Georgiana. Super. Mm, jag är jättetacksam för feedback. Det ingår i emotionell intelligens att kunna ta emot feedback och kritik. Så det är bara att säga. Hej, jag räckte upp handen men sen så vet jag inte om det syntes, så att jag räcker ner den igen här. Tack så hemskt mycket för en jättebra föreläsning och väldigt informativ och så här. Men, det var något som inte riktigt landade i mig, och det är det där att eftersträva att bli perfekt. Jag har levt hela mitt liv i att jag eftersträva att bli perfekt ända tills jag började och titta på mina skuggor och allt sånt där. Och nu har jag ingen som helst ambition, utan jag vill hellre lära känna fler av mina skuggor. Så kan du utveckla vad det var du menade med det? Yes, tack så mycket för frågan. För det kan bli så här, missuppfattningar. Jag menar en sak och sen så man förstår en annan. Så just det här strävan efter perfektion, från mitt perspektiv, det innebär att man lär känna sig själv på djupet. Både ljusa sidorna och mörka sidorna. Och göra sitt bästa med att utveckla sina egenskaper och vad som man har som, låt säga, medfödda färdigheter, skickligheter, talanger, så bra man bara kan. För vi alla har jättestor potential. Så ju mer vi gör för att få den här potentialen att blomstra, desto mer det jag kallar för perfektion man närmar sig. Så perfektion för mig, det betyder faktiskt att bli den man är faktiskt menad att vara. Så lära känna sig själv på djupet. Inse vem man egentligen är. Och när man inser vem man egentligen är, så inser man att man är perfekt exakt så som man är. Då har jag en följdfråga också när det gäller det här, alltså för nu finns ju då ilskan med som en av de här huvudkänslorna, samtidigt som jag upplevde det som att det blev ett litet dömande av just den känslan. Så kan du utveckla hur du, alltså sen vet ju jag att ilskan landar ju inte hos den andra så enkelt, utan det är svårt att hitta en bra kommunikation. Ja. Samtidigt som ju vår ilska är vår livskraft, så att utan den så blir det ju ganska bleka, upplever jag det som. Så att, det är ju också en drivkraft. Ja, det stämmer. Och ilska har också, den har två aspekter. Så det är en bra ilska som är konstruktiv. När vi blir arga på bristen på harmoni, när vi blir arga på saker som inte är som de ska, och då den ger oss inre elden att ta itu med dem. Så det är det som jag kallar för den goda ilskan. Och sen det är den destruktiva ilskan som bara är aggressivitet, våldsamhet, trycker ner, kritiserar, dömer, pekar finger. Och det kallar jag för den dåliga ilskan. Så den goda ilskan är jättebra att ha, för det är verkligen det är så här. Man får inre eld med en gång när man ska ta itu med någonting som inte är som det ska. Som inte är i balans, som inte är harmoniskt, så har man den här drivkraften att göra vad som krävs för att bli av med det. Så den ilska ska vi ha. Men ilska som bara är destruktiv och arg och går omkring och sparkar på grejer och sparkar på människor, den kan vi bli av med utan problem. Tack. Georgiana, jag har en fråga. Yes. Ursäkta min röst, jag har någon liten infektion. Hur kommer det sig att du kom in på EQ? Var det något i ditt liv själv som gjorde att du behövde det? Eftersom jag har sysslat med kurser i självutveckling i 32 år och har jobbat med tusentals människor i 15 länder, så märkte jag att jag har träffat, som sagt, jättemånga människor, och vissa av dem som var mycket intelligenta när det gäller just den här kognitiva intelligensen, de hade inte så bra koll på sina egna känslor. Så jag märkte att det var någon slags omatch.
stor intelligens, stor mental intelligens, vi kan säga så här, men inte så mycket emotionell intelligens. Så jag märkte vilken potential de hade, vilka fina sidor de hade, men på grund av att det var huvudet som styrde, särskilt de som hade ledarsroll, de kunde inte hantera andra människor så bra. Så det blev konflikter, människorna som var under sådana chefer mådde inte så bra, de kände sig inte uppskattade och så vidare. Så då insåg jag att det spelar faktiskt nästan lika stor roll att ha emotionell intelligens som att ha den här kognitiva intelligensen. För man kan vara ett geni mentalt, men om man inte kan ha bra relationer, vad gör man med det här geniet? Så det är så jag kom in på emotionell intelligens. Spännande, för det finns ju personer som har både och. Men många chefer, höga chefer, de upplever jag kör ju bara på att ha inte mycket hjärta och empati med. Exakt. Så också jag har, genom att jobba med människor som inte är chefer men som har en chef. Tyvärr många av dem, när vi började prata om just hur de mådde på arbetsplatsen, vi kom fram till att chefen är lite av en psykopat. Så jag håller nog med dig i det, Georgiana, att det var en väldigt fullödig presentation och föreläsning, vilket gör att i alla fall för mig det kanske inte väcker så mycket frågor, utan att det mer blir som en matta av att lyssna in och resonera med. Och liksom, jag funkar också väldigt mycket så att det händer mer så på insidan än vad jag kanske frågar om utåt. Men det har inte väckt så mycket frågor för mig, utan mer ett väldigt intressant ämne förstås, som jag resonerar väldigt mycket med och passa på att tacka så mycket för det här. Tack så mycket. Men inte så många frågor, kanske just också för att det var väldigt informativt och välformulerat. Tusen tack. Det är värst match. En fråga som jag fick ju gärna, det var, eller som jag själv undrar, kan vi få den här presentationen på PDF? Har du mejlat den eller? Ja, PDF eller video. Jag kan ju också tänka så här, jag håller med dig Sara, det kanske inte kommer direkt någon fråga. Några har vi fått här, men man kan ju också fundera på vad man tar med sig lite grann. Och jag skrev här på slutet, skratt lindrar stress. Och det är en sån här, för just om man då pratar nu EQ som Georgiana och alla de här aspekterna runt omkring det. Och att det då kan, man kan också ta med sig mycket härifrån hur man kan. Jag kan ju ha upplevt att jag har upplevt stress sista tiden i olika sammanhang. Och att det då gör att jag kanske inte kan hantera mitt sätt att uttrycka mig alla gånger. När jag blir stressad, att jag kanske skickar ett mejl och är väldigt kort och upplevs helt fel. Och så får man, det hände faktiskt för några dagar sedan. Och så fick så, och jag är väldigt snabb på att ändå, det med Gud, hold your horses, jag ber om ursäkt, jag menade så här. Att man ändå, då får man ju liksom, så där hade jag ju i alla fall den här sociala eller EQ-kompetensen. Men jag känner ju att när jag lyssnar på musik, eller jag kan leta upp något roligt på YouTube som jag sitter och skrattar åt så jag nästan gråter. Det har varit väldigt mycket så på sistone. Det hjälper mig jättemycket att koppla av. Bara de här korta grejerna som jag... och jag har verkligen sökt mig till det och det funkar så bra. Så att, ja, check på den säger jag. Det tar jag med mig. Ja, det stämmer så. Jag brukar rekommendera mina, jag kallar dem för studenter, inte för kunder. Vi brukar rekommendera mina studenter att börja dagen med att fortfarande ligga i sängen och bara skratta. Även om man inte har någon anledning, bara skratta, så kommer man att ha mycket finare dag. Och de berättade att de började, och i början det var lite fake it, until you make it. Men efter några dagar, de verkligen skrattade av hela sitt hjärta, så de märkte att dagens sänd blev mycket bättre. Det här
det påverkar verkligen. Och så sen det här du säger om att man ska identifiera sina känslor och träna det. Det är en träningsgrej. Och just det här öppenheten och ärligheten med sig själv, det är grunden, för annars det går inte. Men vi är kvinnor, och kvinnor har en annan typ av en högre nivå av emotionell intelligens. Mm. Jag vill inte att det ska låta som en stereotyp, för man ska inte stereotypa. Men jag har märkt att kvinnor har lite bättre kontakt med sina egna känslor, så det är inte mission impossible alls att kunna namnge sina känslor, och man tittar på dem och märker vad de skapar för tillstånd, och det kan man namnge när som helst. Intressant. Riktigt, riktigt. Ja, en fantastiskt intressant föreläsning. Och vad bra att vi kan nu titta på den också i efterhand. Och kika in på din hemsida, Rojana, för att se vad du har mer att bjuda på.